Ja, idag ska vi föra och försöka hämta hem en gammal traktorgrävare. En hara från 60-talet. Och förhoppningsvis så ska det väl gå och boxera fram den här. Bränslepumpen verkar ha skur ihop så att det går tyvärr inte att starta den. Så då har vi med oss en Cat 920 på trailern här, så vi ska se om vi kan med hjälp av den då få fram den. Och så har vi den här gamla Scania 142an, hämta grejer med då. Och det är en 87a Scania 142 som har gått 60 000 mil ungefär sedan han var ny. Byggd utanför Östersund uppe i Hara. Och de är ju rätt så ovanliga då. På 60-talet så var det ju ganska vanligt här. Men nu finns det inte många kvar av dem. Så den här är ju absolut värd att bevara, anser jag.
bandet dubbelt, så du sätter spännaren på utsidan där någonstans. Och så sätter du kroken från bandet i kroken på spännaren. Jag tänkte dra den här runt då. Runt här. Nu då så. Gör en snara. Jaha. Nej. Kevin, du måste springa upp och hämta en kätting och en kättingspänna. Och glaset och... Men helvete då! Och så tar du runt här. Runt här. Och så ger du mig spännaren i det. Den där behöver vi inte. Vi behöver en vis. Så. Och så sätter vi. Det blir ju jävligt lång, det här förbandet. Det har varit inte bra. Fan också, vad synd. Jag tror han går ihop så mycket. Så att det där går. Ja, kanske. Helvete! Bromsa kanske funkar. Det är smyk. Thank you.
Det är jävla snuskleder, vet du. Det är märkligt det. Det enda som hade gått är att kedja på traktorn. Men jag gissar ju fan inte fara hemma hem till bergaren från Vinsköpen här på vägen. Det känns ju alldeles åt helvete för besvärligt. Det måste gå. Men det är att det är ännu mjukare där. Så jag tror ändå jag får försöka ha oss rakt upp. Det är en bra fråga.